Ja, god förmiddag alla kastintresserade. Idag är det fredag den 13. Och vi är uppe i sjön som vanligt, jag och Bert-Arne. Och jag var ju lite nyfiken på att testa min nya lina från OPST. Den heter Groove Commando Head. Och det är en lina som har en liten flytbakdel och så resten intermediate. Och den jag har skaffat, den är på 250 grain. 16,2 gram och så har jag satt på en intermediate spets på den. Och vi har provat den på lite olika spön. Två CTS jag har haft här. 10 fotare, en 11 fotare. Och där står visserligen klass 2 och 3, men de kändes inte riktigt optimala. Ja, nu när Bert-Arne, nu har vi satt den på en Elgeco HiPS, en 5-7, 9,3 fot. Och där stämde den för mig i alla fall. Hur tycker du du känns på den, Bert-Arne? Det var bra när den träffade rätt. Ja, jag tycker den kändes väldigt trevlig för min del. Så, och det är ju lite så där att man ser nu då hur man... Det är inte allt som passar ihop. Man får liksom avväga det här. Men på detta spö satt den jättefint. Så det var ju ett spö jag kommer använda nu med just denna dina. Jag tror jag får hålla lite här för nu börjar det stänka lite grann. Så att den sitter ju nu på en liten Danielsson-rulle som Bettan använder där. En 2.6. En VF3 någonting heter den nog. Och som vanligt är det kopplat till en Berkeley skjutlina i det. Ja, tack. Jag tror jag håller det där, för det regnar lite nu. Tack.